Man ska inte underskatta processen, det ska man absolut inte göra, absolut inte. Man ska inte underskatta processen just med att ställa sig upp, gå fram, ta ut en skiva, slå på vinylspelaren, lägga på nålen och sen sparkar man igång ljudet eller vad man ska kalla det liksom. Och just det här att sen sätta sig tillbaks med en pilsner eller vad man än har i handen och så bara lyssna. Jag tror att för få människor bara lyssnar nu för tiden. Alltså att man tar sig tid att lyssna. Då när man väl hade köpt en skiva så hade man ju den i flera månader och lyssnade sönder den skivan. Och man lyssnade på det intensivt. Liksom. Så det är just att göra med processen. Och just inte bara det att när du väl har köpt en skiva, kommer hem och så liksom, ja, jag fick äntligen tag på den här. Och så kommer du hem och sätter på den och så ringer du alltså jag kommer ihåg man ringde ditt kompisar och det blev som en fest kring att du hade fått tag på den här skivan liksom. Den första skivan som jag minns att jag var inne och köpte själv i Uppsala, det var Juice-soundtracket, alltså filmen Juice som kom ut runt 92 tror jag. Det var den första skivan jag köpte själv. Alltså det var ett tag sedan jag räknade hur många plattor jag har, men runt 6000 skulle jag gissa. Om jag fick välja 3 skivor att ta med mig till en öde ö, endast 3 skivor, det är en svår fråga, men Souls of Mischief 93 till Infinity, Scarface, The Diary och Anderson .Paak, Malibu. De 3, absolut. En platta som betytt mycket för mig i min karriär som producent är Hugo Montenegro. Jag minns inte exakt vad plattan heter, men det finns en låt på den plattan som heter Classical Gas som jag samplade till Promos These Walls Don't Lie, den kom ut 2004, men det är min enda stora radiohit än idag liksom. Så den har betytt väldigt mycket för mig. Det är inte alfabetiskt indelat eller något sånt, eller labels, det är mer genrer och jag har koll på var de står någonstans, men det finns ingen direkt logik i det, utan jag har ställt in dem efter jag har köpt dem och så uppdelat i genrer. Det funkar för mig i alla fall. Jag samlar på allt liksom. Det är allt från barnskivor till Black Sabbath till det enda jag inte köper är klassisk musik i sånt fall. Men annars allt möjligt. Allt som är intressant, allt som är användbart i musiken, eller ju konstigare desto bättre nästan, tycker jag. Liksom, för mig är det inte viktigt om det är första pressen och sådär. Sen är det roligt om man väl börjar forska i en platta och ser att man har första pressen och den är värd lite pengar. Visst, det är jättekul, men det är ingenting det är inget måste liksom, att det ska vara bra press. Ja, det här är mitt största fynd som jag har gjort. De här betalade jag 10 kronor styck för. Jag har sett att de går för 1500-2000 spänn på Discogs. Moneymaker heter plattan, släpps på Coxzone Records. Det här är nog mitt största fynd faktiskt. Och just att jag hittat 2 stycken också är ju ett plus. Alltså Discogs är grymt på många sätt. Jag använder det liksom för jag hittar mycket plattor där och köper och så. Men jag lägger inte in mina egna grejer där. Jag organiserar det inte så. Alltså Guilty Pleasure, jag vet inte. Jag har inga skivor som jag skäms över. Men det finns en Carola-låt. Den har jag inte på vinyl tyvärr. Men jag brukar spela den ute ibland. Jag tycker den är fet. Säg mig vad det står, heter den. Här. Riktigt fet. Ja, det är väl det enda jag kan tänka mig som en guilty pleasure. Alltså det är ingen platta som jag är ute efter nu, som jag jagar specifikt, utan det är ju, som jag samlar i så olika genrer, så är det ju alltid plattor som man söker efter och letar efter som man inte har. Om man hittar dem till rätt pris, absolut. Jag kan tänka mig att lägga en 500, men det är ingenting jag verkligen är ute efter just nu. Sådär. Jo, men jag köper en del ny vinyl, det gör jag absolut. Är det någon platta som jag tycker är riktigt fet, då kan det hända att jag köper det på iTunes och jag köper det på vinyl också, för att det är fett att... Det är fortfarande där när man växte upp liksom, man vill ha allt i fysisk form. Det är fortfarande, jag köper DVD-filmer för att jag vill ha det i fysisk form. Det är det här samlandet igen liksom. Så jag köper en hel del nya grejer faktiskt. Och det är så olika, ibland när jag kommer ner och ska jobba, producera, så sätter man på en platta för att få lite inspiration. Och ibland är det ju i samplingssyfte för att hitta någonting och kunna jobba lite med det. Så det är, ja.
Men det är ju mest här nere i studion där jag har min samling. Det är där jag lyssnar på plattorna liksom. Ja, men sättet jag letar skivor, det är väl oftast, jag gillar att fynda, så jag går på mycket loppisar och kollar. Man kan fortfarande hitta grejer där. Och ibland så går jag till mer välsorterade butiker. Ska jag ha en ny vinyl så köper jag det online oftast liksom. Men jag gillar fortfarande att göra bra fynd, så att loppisar är en bra grej tycker jag. Och sen även när jag går in i skivbutiker gillar jag, om de har skivor på ett bord, så gillar jag även att lyfta upp duken lite och kolla vad som finns där under. För där kan man hitta juvelerna, de grejerna som de inte har ställt fram än, eller de grejerna som de har glömt bort. Och där brukar jag fynda mest alltså samlandet i sig är ju ganska ohälsosamt från första början, oavsett om man samlar på skivor, sneakers, filmer, vad det än är. Och om jag ska till exempel åka iväg med min fru på en weekendresa till någon stad, så måste jag alltid kolla upp om det finns någon bra skivbutik, så man kan slinka iväg någon timme och medan hon kanske går och shoppar eller tar en öl någonstans. Och man kanske kan fynda i den butiken där, liksom. Det finns ju hela tiden i skallen där. Och det sjuka är, på senare år så har jag börjat samla CD-skivor liksom. Även om jag har dem på vinyl, så hittar man dem för 5 spänn på loppis, så måste jag köpa den. Det är det sjuka med samlandet. Så man går därifrån med en trave med allt från hiphop till R&B och lite grejer, bara för att det är på CD. Men sen så står de bara samlade där med källan. Men då har jag dem i alla fall. Det är sjuka med, det är det konstiga med samlandet alltså. När jag var yngre, man var så här 14-15 år, så tog jag helt sjuka gig bara för att kunna ha råd att bränna dem på vinyl liksom. Man visste att det skulle komma ut lite nya hiphop-plattor och så här, och visste att om jag fick 1500 spänn för det här giget, då kunde jag bränna det på x antal vinyl liksom. Ja, det är sjukt vad man gjorde för samlandet. När jag letar samplingar till att bygga produktioner, så det är från dag till dag. Så det beror på vad jag är för alltså hur jag mår den dagen. Jag har väldigt mycket med att göra vad jag sätter mig och letar och vad jag hittar och vad jag bestämmer mig för att använda. Sen kan det också vara så att man bestämmer sig för att använda någonting som sen blir skit, men det har väldigt mycket att göra med hur jag mår just den dagen. Om jag är arg, ledsen, sur, glad, whatever, liksom. Och så jag tror att mitt producerande är väldigt baserat på liksom känslor och sådär. Men jag samplar så mycket olika typer av musik, så jag har verkligen inget specifikt sätt som jag jobbar efter, utan det är helt dag för dag verkligen. Det är helt olika. Som det ser ut nu så tror jag att vinyl bara kommer öka i värde. Och jag tror att det bara kommer bli ett sånt format som folk köper mer och mer. Faktiskt. Hela det varma soundet i vinyl, det runda, det är mysigt på något sätt. Jag blir bara glad när jag pratar om det liksom. Och just när man är ute och letar, man tar upp en skiva, man vänder på den och läser hela. Det är en process i hela just formatet vinyl. Det är inte bara trycka play på någonting liksom. Utan det är just byta låt, och det är något speciellt. Verkligen. Mitt namn är Mattias Hedbom, också känd som DJ Large. Ni kollar på Recorders.